Ja, det har varit en hård dag för min kollega Thomas Nordgren. Det har hänt som många programledare mardrömmer om att vi av något skäl ska missa ett åtagande. Han satt och arbetade hårt på sitt tjänsterum. Han visste att han skulle ner och puffa på Studio 1. Av någon anledning så missade han det. Alltså det som vi drömmer om blev verklighet. Och han har ju sett hur ledsen han ser ut på Facebook-sidan. Det här kan inte släppa, men han ser så ledsen ut. Jag tycker om Thomas så mycket, så nu ska vi gå in till honom och ge honom en liten överraskning. För det var en stor dag för honom igår. Det var 25 år i Sveriges Radios tjänst. Och nu måste han muntras upp lite. Thomas, ja. Då när du kände dig dyster så kan du minnas att du igår pussade vd. Ja. Så du får de här bilderna. Så att det, vad är det? En missad Studio 1-puff är ingenting. Här pussar du den tjusiga vd:n. Tycker du att du kan sätta upp dem i en guldram här? Det får du välja själv. Det verkar inte lite fjäskigt. Nej. Du är inte fjäskig. Du är jättebra. Men är du lite svartsjuk? Nej, jag tycker jag undrar dig all framgång, Thomas. Och sen så lovar jag ansvar idag för att du kommer ner i tid till sändningen. Så den ska inte missas. Okej. Tack ska du ha. Varsågod. Nu måste vi ha genomgång i 11:e timmen här. Är sent på. Nu är klockan då 5, nästan 2:20, snart 3:05. Och vi brukar ju egentligen ha genomgång 1:30. Så att Thomas, han är sent ute, han måste vara nere i studion. Ja, alltså sändningen börjar 3:03. Han måste vara där 2:45 för att hinna starta datorerna. Så han ligger illa till. Men jag tänker personligen ansvara för att han är nere i studion. Annars får jag göra starten med Studio 1.